thankful for the bad times. They made a damn good woman. Damn Good Woman är en låt som jag kände att jag behövde skriva, dels för att jag hamnade i en session med 200 kvinnor. Och det har inte varit jättevanligt för mig. Body tell me nothing now, nothing now.